Therese Johauger födde 1988 i Dalsbygda i Hedmark som ligger på gränsen till Sverige. Therese är en norsk längdskidåkare. Hon fick sitt genombrott under Norgemästerskapen 2007, där hon tog en bronsmedalj i skiathlon och sedan dess har hennes karriär bara flutit på. Här är fem saker du vill veta om Therese Johaug. 1. Therese är sjufaldig världsmästare och har vunnit 3 OS-medaljer. Hon har också vunnit 42 världscupsegrar och den totala världscupen 2x2. I oktober 2016 blev det känt att Therese testades positivt för den anabola steroiden Clostebol. Hon stängdes av i 18 månader och missade vinter-OS i Sydkorea 2018. I april 2018 var straffet avtjänat och får nu tävla igen. Med Therese avsättning var det bara en sponsor som valde att säga upp sponsorkontraktet med henne, men de övriga sponsorerna stannade kvar. 3. Therese har tidigare berättat att hon är en av de norska skidåkarna som tar astmamedicin trots att hon inte har astma. Astmamedicin vidgar luftrören och gör att det blir lättare att andas vid ansträngning. I oktober 2016 blev det känt att Therese testades positivt för den anabola steroiden Clostebol. Bildkälla Johaug Therese, Instagram 4. Hon har ett bolag, Cetra As, som fick riktigt bra omsättning under 2017. Omsättningen förutskatt landat på 16 miljoner svenska kronor. Men det är inte hennes första gång det går bra med ekonomin, utan under 2016 noterades det att hon hade en förmögenhet på över 50 miljoner kronor, skrev Dagens Industri tidigare. 5. Therese pojkvän är roddaren Nils Jakob Hoff. Han är också en framgångsrik idrottare med både VM-guld och EM-brons på sin meritlista. Nils och Therese är sambo och bor i en stor villa som Therese köpte tidigare för cirka 20 miljoner kronor. Du kanske är sugen på att läsa mer om idrottsprofiler. Sveriges lagkapten Andreas Granqvist har bländat det svenska folket med sitt försvarsspel och näsa för mål under VM-slutspelet i Ryssland. Men vem är människan bakom fotbollsspelaren? Här är fem saker som du kanske inte kände till om honom.